Är det roligt att vara fjällvandrare med Linus? Nej. Nej! Sätt oss, titta i kameran. Nej. Ja, vad? Vad? Det här är inte fjällvandra. Vad är det här då? Jag vet inte. Glaciärklättring. Ja. Nej, det här är... Okej. Börjat. Du kan säga vart det är någonstans. Ja, på Ja, Helagsfjället. just det. Och är det fin utsikt? Ja, jättefin. Ja.